Den här gången vill jag säga några saker om uttal och skrift, sambandet däremellan. Vi kan sammanfatta det hela som ljudlära. Och det är en väldigt allmän term. Och i språkvetenskap så delar man gärna in ljudläran i olika delar. Och då förekommer termer som fonetik och fonologi. Och på somaliska så kan man se att både fonetik och fonologi används en del. Och att båda de här har två olika somaliska former. Den ena formen ser ut att komma mera ifrån engelskan och den andra mera ifrån italienskan. Så det kan kanske kännas som att det finns en väldigt stor variation av olika termer på somaliska, men egentligen då så handlar det om samma begrepp fast med termer då som är inspirerade från olika håll. Och enklast av allt är ju att man helt enkelt kallar det här för ljudlära. Om man inte är specialist på området så kanske man inte behöver skilja på de här olika delarna av ljudläran. Och då kan man ju också använda den somaliska termen adänkta. Men annars brukar man säga att fonetik är mera naturvetenskap. Det handlar mer om hur ljuden låter och hur de uttalas. Hur man formar munnen när man uttalar ljuden. Också hur det fungerar inne i örat när man hör ljuden. Och hur ljuden också transporteras genom luften. Men det som är mera språkvetenskapligt brukar man då kalla för fonologi. Det vill säga hur ljuden fungerar och hur ljuden används i ett speciellt språk, som till exempel då i somaliskan. Så när man redan kan somaliska som sitt modersmål då till exempel, så är det kanske mer den här fonologidelen som är spännande och intressant. Fonetikdelen är ju naturligtvis också väldigt intressant, men den kanske är mera nyttig just när man ska lära sig somaliska som ett främmande språk, hur man då ska göra för att få fram alla ljuden så att de låter korrekt. Om vi börjar med att titta på bokstäverna på alfabetet så har ju somaliska alfabetet en lite kanske oväntad ordningsföljd. I språk som använder det latinska alfabetet så brukar det ju som regel vara A, B, C, D, E som i svenskan och engelskan. Men i somaliskan då så har man valt att göra en slags kompromiss mellan arabiskans ordningsföljd och de latinska tecknen. Och det kan ju kanske handla om då att när man inte valde den arabiska skriften så valde man åtminstone den arabiska ordningsföljden på bokstäverna i alfabetet. Här kan man ju bara påpeka då att den lilla hamsa här i början oftast kanske blir bortglömd. Och det är ju ett väldigt litet tecken, men det är ändå en bokstav i somaliskan som representerar hamsa-ljudet. Och den här bokstaven då kommer egentligen då först i alfabetet på samma plats som alif i arabiskan. Så att, ja, om man jämför med det arabiska alfabetet då så finns ju alif före ba här. Jaha, och då kan man konstatera att det finns 22 stycken konsonanter i somaliskan.
Det är ju 19 stycken då enkla bokstäver och så är det 3 stycken kombinationer av 2 bokstäver. Och det är ju vanligt i många språk att man använder kombinationer av bokstäver för vissa ljud. I svenskan har vi ju sje-ljud och he-ljud och ng-ljud och så vidare också. Så den typen av bokstavskombinationer är som sagt ganska vanlig. Och sen har vi 7 stycken konsonanter i somaliskan som kan skrivas dubbla. Och det motsvarar ju då att uttalet är extra starkt eller kraftigt när man då skriver dubbla konsonanter. Och det går ju att hitta ord där den egentligen enda skillnaden då är att det ena ordet har en starkare konsonant och det andra ordet en svagare konsonant, som i badan och badan. Eller arrap och arap. Så att i en del ord, inte så många kanske, men i en del ord så är det extra viktigt att verkligen då skriva dubbelkonsonant. För annars så kan ordet då få en annan betydelse. Men i många fall så skriver man ju dubbelkonsonant baserat på uttalet även om det inte finns något annat ord som så att säga skulle, ja, det finns inget annat ord som kan leda till missuppfattning eller missförstånd. När det gäller vokalerna så finns det då 5 stycken bokstäver för vokaler. Sen kan de ju vara långa och korta naturligtvis också, men det handlar ju ändå om 5 bokstäver. Men i uttalet så är det så att varje sådan här vokal kan uttalas på 2 olika sätt, så det blir 10 olika ljud. Och sen kan ju alla de här 10 ljuden vara långa och korta, så att man skulle också kunna säga att det blir 20 olika ljud. Men det här med lång och kort förändrar ju egentligen inte ljudet i grunden, utan det är bara längden på ljudet som skiljer. Så att 5 bokstäver, 10 ljud. Och om man till exempel då jämför här, asas, gaban, abaha, danap, så har man ett a-ljud här. Men i en del andra ord så har man wenak, wenak, adaya, med mera ä-aktigt ljud. Och om man lyssnar noga då så upptäcker man att det är ganska stor skillnad på de här båda ljuden. Men i skrift så gör man då ingen skillnad, utan man skriver ju bara den här bokstaven. Och det här tecknet kan man ju använda då för att markera det här som man brukar kalla tunga uttalet. I grammatikböcker och ordböcker och så vidare, när man verkligen vill visa i skrift det här uttalet. Och samma sak med alla de andra vokalerna här. Dod, dod, hop, men olol, tök, dodaja, banoni, roti. Där det är ett ljud då som ganska mycket liknar det här svenska ö-ljudet. Och till slut här. O, no, onsi, nor, aror. Medan det här, de här orden har ett uttal då som är tydligt annorlunda. Lul, urdun. Där ljudet ganska mycket liknar det svenska u-ljudet. Så att varje somalisk vokal i skrift motsvaras då av 2 olika
ljud, två olika uttal. Och naturligtvis i varje enskilt ord så är det antingen det ena uttalet eller det andra uttalet som man använder. Sen någonting som är viktigt och lite speciellt för somaliskan, det är att man har en hög ton någonstans i ordet. Och den här höga tonen, den leder då till att ja, det är bara en vokal i ordet som är hög och de andra är låga, så att säga. Och då gör det att tonen förändras över ett ord. Och antingen då är den hög i början eller mitten av ordet och sen faller den och blir låg i slutet av ordet. Till exempel då innan eller will, fair. Det börjar lite högre och sen slutar det lägre. Eller så är det tvärtom att början och mitten av ordet är låg i tonen och sen blir tonen högre i slutet. Tonen går upp i slutet. Innan, när, fair. Hoppas att jag lyckas att säga det någorlunda korrekt. Och detta är då någonting som är lite speciellt för somaliskan. Att man har den här skillnaden mellan fallande ton och stigande ton. Och att den ganska mycket hänger samman med substantivets genus. Så att maskulina substantiv har den här fallande tonen i de flesta fall. Inte riktigt alltid. Och de feminina substantiven har i princip alltid den här stigande tonen i slutet. Men det kan också vara så ibland att två olika, ett och samma så att säga ord när det gäller bokstäverna då, en och samma skriftbild eller skrivet ord kan uttalas med två olika toner. Så att om man har affär så blir det fyra, de här, nej fel, 40. Men om man säger affartan börjar faktiskt då högt här och sen går det ner så blir det fyra, de här fyra. Om man har stigande ton på slutet, är det så blir det många elever och om man har fallande, så man börjar högt och sen har fallande ton på slutet, är dig, så blir det en elev. Och här är ju egentligen skillnaden grammatiskt då, att det blir en skillnad i antal elever. Och sen finns det också fall där det blir helt olika betydelser, som här då mellan lever och trädgård. En annan sak som är viktig eller ja, värd att observera och som är ska vi säga, karaktäristisk för somaliskan, det är att stavelserna i somaliskan aldrig kan bli mer komplexa än att det är en konsonant före vokalen och en konsonant efter vokalen. Så att en konsonant, en vokal, en konsonant, det är den maximala komplexiteten. Och det gör då att ett ord kan aldrig börja med mer än en konsonant, för sen måste det komma en vokal. Och samma sak, ett ord kan aldrig sluta med mer än en konsonant, utan före den sista konsonanten så måste det komma en vokal. Inne i mitten av ord då så kan ju en stavelse sluta med en konsonant och nästa stavelse börja med en konsonant. Så mellan två vokaler inuti ett ord så kan vi ha två konsonanter. Till exempel här is, cool. Här har vi då s och k i mitten av ordet. Men i början, ja, här har vi en vokal i början och i slutet har vi bara en konsonant.
Och det här är någonting som man märker framförallt i lånord. I de somaliska orden så, ja, då är det ju så här. Och det kanske man inte tänker så mycket på. Men när man då ska låna ord till somaliskan så märker man att de väldigt ofta anpassas till den här enkla stavelsestrukturen. Så att ibland så kan det vara så att det finns två konsonanter i slutet av ett ord, att den ena faller bort i somaliska när man lånar in ordet. Om ord börjar med två konsonanter så, och den första är S, så brukar man alltid lägga till ett I före. Om det börjar med två andra konsonanter så brukar man ofta skjuta in en vokal mellan konsonanterna här då. Och då brukar det ofta vara samma konsonant som samma vokal som den som redan då finns i ordet. Så vi får bolok. Och om det slutar med två konsonanter som i det här fallet då physics, science, så brukar man ofta också då skjuta in en vokal före mellan de här två konsonanterna. Och väldigt ofta är det i som man skjuter in. Ett annat exempel är film som blir fill-in till exempel. En annan del av ljudläran och fonologin är något som handlar om olika ljudväxlingar där två olika ljud växlar med varandra när man böjer ord i olika former. Och då någonting som är särskilt vanligt och typiskt för somaliskan, det är att man inte har k i slutet av ord eller för en konsonant. K har man bara för en vokal. Så att här då så har vi, och här har vi blivit ett a för lite. Här har vi då o-arka. Och vi har k före vokal. Men i den feminina formen way, way arakta, så hamnar då konsonanten före en annan konsonant, före t. Och då har vi inte längre k utan g istället. Och samma sak sist i ordet imperativ, arak. Samma sak gäller för substantiv. I plural har vi ilko före vokal, k, men före konsonant och sist i ordet. I singular, ilik, med g. Precis samma princip gäller för m och n. M kan bara användas före vokal. Kul, ma. Så före a så kan vi ha m. Men före konsonant här så blir det istället n. Kulanta. Och i slutet av ord, kulan. Och det här gäller ju också i substantiv. Nin, ninka, men ni. Nimman och alemo, alen, då blir det en sist i ordet och före konsonant. En annan ljudväxling som är vanlig och viktig är i verbböjningen att konsonanten t blir s efter i och efter ja. Så att om vi har i de flesta verb då ändelsen t, ta i femininum, way on ta, så får vi då efter i istället för kari, ta, så får vi karissa. Och efter j får vi anaisa. Ytterligare en ljudförändring som är väldigt vanlig är att i slutet av ord kan vi ha vokalerna o, e. Men när man sedan lägger till en ändelse så att de här vokalerna hamnar inne i ett ord så blir det istället, ersätts de med ett a istället. Som till exempel då hojo, men hojada. Och abbe, men abbaha. Abayal. Och det här är också då en ljudväxling som väldigt, väldigt vanlig.
Och förekommer inte bara i substantiv utan även i verb. Firso, men firsada. Till exempel i imperativ eller ofirso, kanske man ska säga. Ofirsada. Och till slut vill jag bara nämna att det finns en annan ganska speciell ljudförändring som inträffar när den bestämda artikeln innehåller ett ha, som i abbe, abaha. När vi då har sådana här ord som har en bestämd artikel som slutar med aha och sen lägger till den här demonstrativa ändelsen i, så påverkas även vokalen före h, ha. Så vi får abi, i. Och om vi lägger till o så får vi abu, ho. Så att här då så sprider sig den här vokalen genom h och vokalen kopieras till stavelsen då före h. Och i uttalet så säger man nog också gärna abehet och abohot. Men där brukar man då inte skriva på det sättet, utan det vanliga är att man skriver a när ändelsen innehåller e och o. Och den här påverkan från i är väldigt stark och den märks också i många verb. Så att man får då av verbet beha infinitiven behi. Ka, ki, till exempel. Så att den här typen av ljudförändringar, ljudväxlingar, är någonting då som man studerar och beskriver inom ramen för ljudläran i ett språk. Detta var då några exempel på somaliska ljudförändringar som är relevanta och intressanta. Det finns naturligtvis många fler ljudförändringar som förekommer då i den somaliska grammatiken när det gäller att böja orden och ordbildningen också, att bilda nya ord. Men detta räcker som en liten inledning.